Ja, SVTs temakväll om terrorattackerna i USA fortsätter. Om 20 minuter så är det dags för en unik inblick i hur det är att växa upp i det krigshärjade Afghanistan. Historien om Mir och hans familj under de senaste 20 åren kommer ni få se. Min barndom, mitt land heter den. USA idag har varit en tung och känslosam dag för många med minnesceremonier på flera platser. My name is Mike Lowe, and my daughter Sarah Elizabeth Lowe was a flight attendant on that plane. Marie Rose Abad. Andrew Anthony Abate. Joseph Rina Jr. And my uncle, firefighter Christopher Michael Mazzillo. I know you're with us every day watching over us, and even though I never met you in person, I still miss you a lot. Maurice Vincent Berry. Scott D. Bart. Mom always tells me all the crazy fun things you did, and I'm sure if you were here, I'd probably be doing them with you. He says, I'll see you in my dreams. I'll see you in my dreams. We'll meet and live and laugh again. I'll see you in my dreams. Yeah, up around the river bend, for death is not the end. 'Cause I'll see. Bruce Springsteen hörde vi där, en av dem som sjöng under dagen. Trots att internationell och amerikansk underrättelsetjänst under lång tid hade fått indikationer om att terrorister planerade en attack, så kunde alltså fyra flygplan kapas den 11 september 2001. Hur är detta möjligt? Vi ska tala mer om det nu. Magnus Ranstorp har kommit in i studion. Välkommen. Tack. Terrorforskare på Försvarshögskolan. Mm. Katarina Engberg, välkommen, du med. Tack. Du är på säkerhetspolitisk analytiker, tidigare bland annat på Försvarsdepartementet. Vi ska också säga att du har varit engagerad i Svenska Afghanistan-kommittén. Mm. Och vi börjar med dig, Magnus. Vilka tecken fanns det på att Al-Qaida eller terrorister knutna till den här organisationen förberedde en attack? Ja, om man tittar på det längre perspektivet så blinkade systemet rött hela tiden. De började 93 med att attackera World Trade Center med en bomb. Det var en släkting till han som planerade huvudattacken i den 11 september. Vi hade Bin Laden som deklarerade 96 att det var ett krig mot västvärlden. 98 attackerade man i Kenya och Tanzania. Man slog till mot USS Cole. Och precis innan, sommaren innan 11 september, så blinkade jättemycket rött. Man hade briefings till presidenten där det stod att Bin Laden förberedde en storskalig attack. Vi upptäckte det, jag var då i Skottland på en konferens. Underrättelsetjänsterna som var där sa att nu är någonting på gång. Så jag spenderade 5 veckor i Mellanöstern med CNN. Vi tittade på fel plats. Vi kom aldrig till Afghanistan, men det var ganska tydligt att någonting var på gång. I augusti slutade alla signaler. Det var tyst, men man var oerhört på tårna och alla var beredda på att någonting skulle ske. Men hur kunde man då ändå missa det? Man missade på grund av att det var många stuprör mellan olika myndigheter, mellan CIA och FBI. Man hade helt enkelt inte synkroniserat detta, men det var stort fokus på det. Och de lyckades gömma sig ganska väl. De planerade i Europa. De åkte sedan in och genomförde flygskolträning för att genomföra detta. Mm. Men
många blev ändå världen över överraskade utav bin Laden och al-Qaida. Hur är det möjligt? Ja, det kan man fråga sig. Det är ju som Magnus säger, var ju ingen hemlighet för amerikanerna som följde noga utvecklingen och visste att de var ett mål. Och president Clinton skrev på den ena åren efter den andra. Det var ju han som var där. Det var ett skifte mellan Clinton och Bush där i millennieskiftet. Och Clinton skrev på order om att man skulle försöka komma åt bin Laden där inne i Afghanistan. Men det visade sig vara svårt helt enkelt att göra. Så det var ju den här fristaden som Afghanistan hade blivit efter 20 år av krig och hade dragit till sig missnöjda människor och krigare från olika delar av Mellanöstern. Därför i den här terrorattacken så kan man säga att det var ett möte mellan USA när man stod på topp efter 10 år efter kalla krigets slut. Man var ohotad, ekonomin gick jättebra. Krocken mellan den verkligheten och ett Mellanöstern djup kris och en kris som bara har fortsatt sedan dess. Men det borde inte ha överraskat världen. Alla signaler fanns där. Du var en av de som vittnade för 11 september-kommissionen i mars 2003. Hur såg den globala strategin för terrorbekämpning ut efter 11 september? Går det att sammanfatta? Det handlar ju mycket om att antingen är med oss eller emot oss. Och de var väldigt klara med detta och de vred om armen rejält på många stater. Sen var det ju att hämta in, åka in och hämta ut material, underrättelsematerial från träningslägerna. Och Afghanistan var ju epicentret på detta. Men sen efter det så var det ju också den här hemska delen med det hela. Att hur långt ska man gå egentligen till att säkra säkerheten? Ska man använda tortyr och hemliga fängelsehål och så vidare? Och det blir ju liksom, det blir ju rekrytering, alltså en rekryteringsbas. Att man hade gjort de här övergreppen i Guantanamo och i olika andra länder och man gick in i Irak. Det var ett jättemisstag att man gjorde det. Så att det gjorde ju att nya generationer av extremister dök upp och man försökte decimera al-Qaida, men det fanns andra grupperingar som fanns i skuggorna och inte bara i Mellanöstern men även också på andra platser. De här strategierna, alltså hur påverkar det de mänskliga fri- och rättigheterna? Ja, inte bra alls. Man ska komma ihåg att bin Ladens mål för attacken mot USA, USA var ju bara ett indirekt mål därför att USA stödde vad man ansåg var de korrupta regimerna i Mellanöstern, i Saudiarabien. Och det var dem man ville komma åt. Man ville störta de regimerna och istället komma ur en lång period av förödmjukelse för islam och människor i den muslimska världen och upprätta ett kalifat och man skulle återta islams rättmätiga plats i världen. Så det var ju bin Ladens syfte med angreppet på USA. Men vad effekten av det här angreppet, det var ju att det skapades ett trauma i USA och i det traumat kom de neokonservativa idéerna in som innebar en militarisering av USAs säkerhetspolitik och utrikespolitik. De militära instrumenten tog helt överhand. Man lade ner försämrade sin biståndsverksamhet, sitt utrikesdepartement. Och detta är en tid när kineserna började bygga upp sin globala sidenväg, alltså började flytta fram sina positioner. Just då så trappade USA precis ner alla de här mjuka instrumenten, så USA försvagades ju kraftigt av den här attacken. Men som sagt, det var egentligen bara ett instrument för bin Laden att komma åt regimerna i arabvärlden. Och det var ju också, man kan bara tillägga, det var ju också så att han ville ju skapa den här polariseringen mellan västvärlden och sina egna, andra muslimer, och att det skulle bli ökad främlingsfientlighet mot muslimer. Och det har han lyckats med, och som en konsekvens av detta har ju högerpopulismen växt som en direkt respons till detta, som en boomerang-effekt. Mm. Om vi ska nämna läget i Afghanistan, vad betyder det för terrorhotet idag? Läget idag?
Amerikanerna lyckades ju i ett avseende. De berövade ju Al-Qaida en bas för att kunna utföra ett sånt här storskaligt terrorangrepp mot USA. Och det har ju inte skett sedan dess. Så där har ju amerikanerna lyckats med det. Men de gick vilse i andra avseenden som vi precis har varit inne på. Så frågan är nu, kan Afghanistan igen bli en sån här bas för terrordåd? Jag tror att den risken på grund av kampen mot Al-Qaida har minskat kraftigt. Men det beror väl i hög grad på hur den nya regimen kontrollerar sitt territorium och hur de hanterar Al-Qaida som trots allt finns under vingarna på talibanerna. Och det finns ju också konkurrerande terrorgrupper som IS som ju talibanerna inte har kontroll över. Så det handlar dels om hur talibanerna önskar förhålla sig till omvärlden, men det handlar ju också om har de en förmåga att kontrollera territoriet. Och det är väl högst oklart. Det är ju ett i stora utsträckning fortfarande ett stamsamhälle och oländig terräng. Det är utlöpare av Himalaya som täcker stora delar av Afghanistan. Det är lätt att gömma sig där helt enkelt. Mm. Magnus Ranstorp, 20 år efter terrorattackerna, massiva insatser då i kriget mot terrorismen. Mm. Har världen blivit säkrare till sist? Nej, det har det inte. Och bara i Afghanistan så finns det idag kring Al-Qaida och IS 10 000. Terrorister som tränas framförallt från Centralasien, från Kaukasus, från Xinjiang, uigurer. Vi ser ju också att Afrika har blivit ett epicenter, så att vi har många, många fler konflikter. Och den här ideologin som Al-Qaida och IS står för, den är på frammarsch. Magnus Ranstorp, stort tack för att du kom till SVT ikväll och stort tack till dig, Katarina Engberg, också. Tack.